Nu är ju inte jag den som ska säga till dig hur du ska köra, men ja, nu kör du förbi genvägen. Du tar höger här. Du vet, GPSen ska man inte lita på. Det är för amatörer. Du, om du hade svängt vänster där borta, då hade vi varit framme nu. Jag bara säger. Nu får du byta fil. Ja, jag hade då valt en helt annan väg. Det här är ett typiskt beteende för Wasteblade. Den vet alltid en bättre väg än den som kör. Och delar gärna med sig av den här informationen till både höger och vänster. Så därför så tycker jag att du skulle kunna tänka så här istället. Det är en vuxen person, den har eget körkort. Så låt den bestämma vägen. Då får alla en godare resa.